Ja, här sitter jag på Victoria-pubben här i Paddington. Och han som håller kameran håller på och skrattar för han är lite trött. Vi har kört lektioner nu 3 timmar väldigt intensivt. I pratat om berättarperspektiv och intrig och hur man tecknar en karaktär eller person. Och han ser väldigt mysigt här. Får du med brasan här? Kolla på spis. Ja, brasan har slocknat. Så. Ja. Det är ett väldigt gammalt ställe. Dickens lär ha suttit här. Kanske inte filma så mycket klientelet. Nej, det kanske man inte ska göra. Nej, inte klientelet. I alla fall så att skål för London och för Victoria Pubben. Ja, skål. Det kommer fram väldigt mycket bra idéer alltså att, och hur man kan lägga in olika personer i olika scener. Alltså även i scener som finns så kan man lägga in någonting mer. Mm. Och sen ska vi titta på alla de här personernas olika drivkrafter. Ja, just det. För det känner jag faktiskt också ett behov av. För att jag har ju en idé om hur de drivs, men det är bra om man gör det konkret, tror jag. På väg till Waterstone. Väldigt stor bokhandel där vi ska ha coachingmöten nu på förmiddagen. Det här är alltså vändpunktscener. Ja, en del av den här är en vändpunktscen till exempel. Sen är det här scener, hur jag tänker mig att det ska liksom rulla vidare. Jag är inte riktigt klar än. Sen är det vissa då som jag känner är sådana som är viktigare och som blir vändpunkter. Spännande. Det finner dig eller? Ja. Jätteintressant. Okej. Okay.